Introduktionen där ja, yes. Och vi har gott kontroll. Väldigt bra med björnar. Yes. Där är han. Bra. Där ja. Få den i backen. Inga håller den. Nej, väldigt fint. Ja, bra. Där ja. Det är ja, yes, yes, vi är mot nästan. Där ja. Ja, väldigt bra med björn. Det är fint, det är fint. Där ja. Vi har övertaget, Där ja, fin mount. Crossface och slår. Där ja, där ja, där ja. Bra med björn, yes, yes. Vi kan gå på ryggen utan att snusha. Där ja. Ja, vi fortsätter, ja, vi fortsätter. Där ja. Akkurat så, akkurat så. Ja, bra med björn. Kom igen! 20 sekunder ner. 20! Nu ska vi skjuta. Se upp för täckdown.
Unanimous decision til Blått hjørne, Vebjørn Aune!